Hej alla tittare och välkommen till denna videorecension som blir filmen Agent 007 ser rött. Det är den andra filmen om agent James Bond som hade premiär 1963 och är även den andra filmen med Sean Connery i huvudrollen. I filmen får James i uppdrag av sin brittiska underrättelsetjänst att resa till Istanbul för att komma åt en maskin som kallas Lektorn, som är en chiffermaskin som finns på en sovjetisk konsulat och får hjälp av Tatiana Romanova som arbetar där samtidigt som brottsorganisationen Spectre är också ute efter Lektorn som skickar yrkesmördaren Red Grant. Denna film har jag liksom de andra filmerna sett många gånger på TV. Det är en spännande historia som utspelas mestadels i Turkiet som har många intressanta platser som filmskaparna utförde inspelningarna där man får bland annat se Blå moskén som är en av landets mest berömda byggnad. Det är första gången man får se Blofeld som är en återkommande skurk i filmserien som här visar inte sitt ansikte i de olika kameravinklarna under ett samtal med sina agenter. Jag tyckte som barn att figuren påminde om Dr. Claw i den tecknade tv-serien Commissary Gadget som jag brukade titta på innan jag började titta på James Bond-filmerna och funderade hur han såg ut innan figuren visade sitt ansikte i filmen Man lever bara två gånger. Figuren spelades nämligen av två skådespelare, Eric Pommen för rösten och Anthony Dawson för kroppen, som även spelade Professor Dent i Agent 007 med rätt att döda. Tittar man på filmens eftertexter ser man ett frågetecken för skådespelare i rollen som Blofeld som egentligen ska vara Eric Pullman. En av de mest häftigaste med filmen är Bonds väska som innehåller värdefulla mynt som är gömd, ett skyttegevär, en kniv som är dold och en gastub som aktiveras om man öppnar väskan på ett visst sätt. En annan intressant sak jag gillar med filmen är Red Grant som spionerar mestadels på James under filmen som senare låtsas vara en agent som träffar honom på en tågstation som sen avslöjar att han arbetar för Spectre och kallar James för gamle gosse ett antal gånger. Jag undrade på senare tid vem som spelade Red Grant som var brittiske skådespelare Robert Shaw som spelade i många framgångsrika roller i filmer som bland annat Blåsningen, Hajen och blev dessutom nominerad för en Oscar för bästa manliga biroll i filmen En man för alla tider där han spelade Henrik den åttonde. Han avled i en hjärtattack 1978 på Irland och blev 51 år. En av hans barn, Ian Shaw, jobbar som skådespelare som medverkat i bland komedifilmen Johnny English Reborn som är en parodi på James Bond med Rowan Atkinson i huvudrollen. Jag ger Agent 07 ser rött betyget 4 av 5. Det var allt för här gången. Vad tycker ni tittare, ni som har sett den här filmen? Är det här bland de bästa filmerna med Sean Connery? Eller? Kommentera gärna och se gärna också mina andra videorecensioner här på YouTube. Hej då!